Idag ska vi ta och eh, dyka in djupt i världen som handlar om SAS. Vi kommer att kika på vilka funktioner och eh, hur det går till när vi använder oss av SAS för att skapa en webbsida. Så vad är då SAS för någonting? Synthetic, synthetically awesome style sheets. Eh, SAS. Som jag hellre säger eftersom mitt namn är inte så klurigt. SAS är i alla fall en preprocessor som precis på samma sätt som LESS ser till att utveckla och utöka saker och ting som vi kan göra i vår CSS. Om vi jämför SAS och LESS bredvid varandra så får jag nog säga att SAS är lite mer kraftfullt än vad LESS är. Båda två gör saker och ting på ett fantastiskt sätt och underlättar mycket för mig som gör stilmallar. Kanske gör SAS det lite lite bättre. Om jag nödvändigtvis måste jämföra de två i alla fall. Eh, SAS och LESS liknar varandra väldigt mycket och eh, några av de sakerna som vi då kan göra i våra SAS-filer är eh, variabler, eh, vi har Nestling, vi har Mixins, funktioner, import av filer och eh, massvis med inbyggda verktyg. Hittills så verkar det ju inte vara någon större skillnad på Less och SAS. Vi har ju kikat på de båda två. Och eh, mycket riktigt, Less och SAS är mycket, mycket lika varandra. Eh, på den stora hela så i Less så gör man ett tecken och i SAS gör man eh, dollartecken. Mer om det om en liten stund. Eh, så. Less och SAS är båda två väldigt kompetenta CSS-preprocessorer och det är det som ni kommer att använda er av förhoppningsvis inte bara i den här delen och förhoppningsvis även senare i livet också. Ni kommer troligen att se styrkan med att använda SAS för att tillverka CSS-kod. Ni kommer att se hur mycket enklare det är att göra CSS med hjälp av att använda sig av SAS-filer. Så troligen så är det här inte den sista gången som du använder SAS för att göra saker och ting. Okej, okej. Hur funkar det? Vi gör en någorlunda lik lista mot förut. Vi börjar promenaden med variabler. Jag i SAS skriver dollartecken och namnet på min variabel. Och sedan så använder jag helt sonika namnet på variabeln. I LESS gjorde vi på ett annat sätt, men, eller vi hade ett annat tecken i alla fall för att definiera det. Men med SAS så är det helt enkelt dollartecken och namnet på min variabel. Och på det där sättet ser vi till att använda variabler. Men det finns mer! Jajamän! Så här funkar Nestling om vi använder oss utav SAS. Som du säkerligen hade gjort före du hade stött på det här med preprocessorer. så hade du troligen skrivit NAV ULLI och gett regeln Margin Left 3 pixlar på den där. Men i och med att vi har SAS prekompilator så gör du ditt navblock och alla saker som gäller för NAV UL lägger du exempelvis där och alla saker som gäller för NAV li -UL -UL lägger du där. Och på det sättet så kan du ju se själv att eh, det blir avsevärt lättare att hitta saker och ting och avsevärt smidigare för den som ska kolla på den här en andra varv att förstå sig på vad som hänger ihop med vad. I det här fallet så kan vi exempelvis lägga alla saker som har med navigationslistan att göra under eh, indenterade med det här sättet som vi använder oss här. Okej, mera saker som vi kan göra i SAS. Mixins fungerar på det sättet att vi känner igen att vi har en mixin. Mixin fungerar precis som en funktion gör i de flesta språk som vi är vana vid. En mixin definierar jag genom att säga att mixin- och därefter så skriver jag min, min, min mixin. I det här fallet så har jag gjort en mixin som jag kallar för my border radius. Och my border radius tar själva radien som den ska göra en border radius på som inparameter till den här. Så en mixin använder jag ordet mixin mix för att definiera upp. Mera grejer som vi kan göra. SAS har ett smidigare sätt att göra funktioner på. En funktion i SAS fungerar betydligt mer som den typen av funktion som vi är vana vid. I det här fallet så tar jag en in-parameter som jag kallar för Value och jag har ett returvärde, någonting som en Mixin inte har. I den här funktionen så berättar jag att det är en funktion genom att säga att function och sedan ett namn på en funktion, till exempel two percentage blir namnet på min funktion och sedan så har vi precis som vi är vana vid ett returvärde av funktionen. Så när funktionen har gjort sin grej så returnerar den value gånger hundra procent helt enkelt. Jag kan se tydligt vad som är returvärdet ifrån den här funktionen genom att jag säger at return före mitt returvärde. Okej, okay, mera saker. I CSS så finns det massvis av inbyggda funktioner är Awesome Style Sheets. Vi kan in det namnet också igen. Har då massvis med inbyggda funktioner som gör att det blir lättare att hantera till exempel stilar och det gör mig lättare att manipulera saker och ting. Jag tänkte vi skulle ta och kika en del på de inbyggda funktionerna som vi har att tillgå i SAS. SAS det här är bara ett utdrag av alla funktioner som finns. Så om det är något du söker så finns det troligen en färdig funktion i SAS för det där. Vi känner igen de flesta orden ifrån LESS. För er som har kikat på LESS tidigare. Jag kan till exempel säga LIGhten och Darken för att göra en färg ljusare eller mörkare. Jag kan öka och minska mättnaden genom att anropa funktionerna Saturate och Desaturate. Fade in, Fade out fungerar på ungefär det sättet som man hade tänkt sig. Det vill säga att jag kan öka och minska opaciteten på någonting. Och vi har en funktion som heter Adjust Hue där jag kan då ta en färg och ändra tonen på den här färgen på ett smidigt sätt. Att bygga upp en färgschema utefter den här är ganska smidigt helt enkelt. Dessutom så finns det många, många fler inbyggda funktioner. Jag kan utgå ifrån en viss färg och få komplementfärger och mycket annat till den här färgen utan att behöva lämna min utvecklingsmiljö en endaste gång. Sådär, lite mattefunktioner kan alltid vara bra för alla dagar i veckan. Eh, percentage, round och seal ser till att eh, konvertera decimaltal till procent. Vi kan avrunda tal uppåt och neråt. Jag kan ge en lista av tal och vi kan använda min och maxfunktionerna för att ur den här listan plocka ut det största talet eller det minsta talet i en lång lista av tal. På tal om listor så finns det massvis med inbyggda funktioner i SAS för att hantera just listor om det är det som vi behöver. Låt oss säga att jag har en lista och jag anropar funktionen Längf. Längf berättar hur många element det finns i en lista. Om jag har en lista med flera stycken saker så kan jag då använda ENT för att plocka ut det ENTE elementet ur en lista. Jag kan joina ihop två stycken listor. Jag kan appenda ett visst värde till en lista så Någonting som LESS inte har är just hanteringen av listor och den är ganska utbyggd och funkar på ett bra sätt i SAS. Vi kan väl promenera lite vidare. Precis på samma sätt som fördelen, en, en av många fördelar med LESS var att vi kunde göra imports. På samma sätt så har jag gjort en huvudstilmall här. Det är den här filen som vi tittar på som heter style.css. Eller förlåt, Style.sas. Det jag kan göra är att jag skapar mig en mapp som jag kallar för SSS, exempelvis. Efternamnet på de här filerna brukar vara scss. Det finns två varianter av SAS. Det finns en variant av SAS där vi kan ge namnändelsen SAS och en variant där vi ger filändelsen SCSS på. Eh, de här två olika dialekterna av SAS har att göra med hur vi skriver måsvingar och så vidare. Hur noga vi är med semikolon och så vidare. Mer om det när vi går igenom det här <hör> lite mer praktiskt om en stund. I alla fall, jag har en eh, en eh, huvudstilmall här som inte gör något annat än att importera fem stycken SAS-filer. Jag har lagt resetten för sig, base för sig, layouten för sig, typography för sig och components för sig. Så på det där sättet så funkar import också och eh, det funkar ju ungefär som vi hade räknat med. Det där var en liten kortare genomspringning av hur SAS funkar. Jag tycker det är läge att om en liten stund kika på ett exempel när vi gör någonting med SAS. Men på det stora hela så där funkar SAS ungefär som LESS funkade fast SAS är lite mer utbyggt om du frågar mig. Det finns en del saker i SAS som kanske inte finns i de andra konkurrenterna. Så där. Nu tar vi och sätter igång med det här, här på Swayze.